hösten nu. Nu är man sjua efter halva säsongen spelade i år. Och här är det första bollkontakten för Sissoko. Karlsson! Och vi har 1-0 för Örebro Syrianska. Nyförvärvet Sissoko inblandat. Pontus Tillmar. Nummer 16 på ryggen såg vi med bollen i mitten. Och det där är en jättefin boll till Gren som rivs om kull. Flaggan. Ja, det är räddning av Kinberg, men på returen så kan han inte. Sylvia för tillfället tagit grepp och kommando om matchbilden. Brova. Ja, det finns skottläge och det är ett jätteskott! Eller oavsett var på planen. Oftast är de i mitten. Brova! Gustafsson ska bli tvåmålsskytt! Det är stolpen som är i vägen! De är i huvudrollen. Följer med upp. Brova. Söker sig inåt i banan. Kan komma till skott då. Han driver på. Han driver nästan för långt. Saliovic. Och så Gustafsson. Där bör... Ja! Sissoko får loss den där bollen. Igenom hela straffområdet. In kommer bollen igen. Och här är det ett jätteläge. Men då är det avblåst. Det är frispark. Sissoko får frisparken emot sig. Men här kanske det kan komma någonting. Ajeva. Viker in, avslutar och vi har kvitterat. Nadir att kliva ifrån och nästan till punktera den här matchen utan att ha lyckats. Ska Örebro istället göra 3-2. Den där passningen är öppnande från Lorebell. Vänder om. Och det är ytterst nära att nästa... 89 spelade minuter när bollen kommer in i straffområdet för Sylvia. Den nickas in till Gustafsson som hittar nätet!